Alltså jag tycker det är oerhört nervöst inför spurt. Jag tycker det är jättejobbigt, det tycker jag. Men på något sätt alltså, så brukar jag klara av den då. För den här alltså, grundställningen är ju hela tiden att ska vinna. Men ändå så är det så här att man känner som att fjärilar i magen för handsvett. Jag tycker hjärtat slår fortare än vad det gör. Märker du på de andra att de börjar bli stirriga då? Ja, man märker. Inför spurt så är det oerhört stirrigt i klungan alltså. Det är det. Det är oerhört stirrigt. Folk ska fram och det blir farligt och det är oerhört mycket nerver som spelar in. Hur är stämningen då? Ja, stämningen är aggressiv, det vill jag säga. Aggressiv. Ja, men jag menar, vi slåss om en titel. Det är vinnartyper allihopa som är där. Och så är det bara en som kan vinna. Så klart man måste vara tuff. Men hon är kall, eller hur? Ja, väldigt, väldigt kall. Och det är inte riktigt Susannes kännetecken från början. Hon har blivit mycket, mycket, mycket bättre på det. Kanske inte hade världens bästa taktiskt cykelöga innan från början, utan det är någonting som har utvecklats då. Hur känns det när du beslutar dig för att nu är det? Ja, jag kan ju referera till VM. Vi svängde in på upploppet. Jag hade Melches som blev tvåa framför mig och när hon drog igång så kände jag att japp, nu är det dags. Nu är det 250 meter kvar till mål. Det är liksom bara ge järnet. Det finns bara en växel där för det är så kort bit kvar till mål. Jag har kämpat i 12 mil innan och att det är nu det gäller. Nu avgörs om man ska bli två eller tre eller om man ska bli den som vinner. Så att då är det alltså aggressivitet, styrka, uthållighet. Alltså just din spurt är rätt långt. Vi håller säkert på spurten 15, 16, 17 sekunder. Och alla tjejer som är där är ju så otroligt duktiga. Så att då är det den som har hetat vilja som vi vill ha med. Nu med när det verkligen gäller. Innan kunde man kanske se henne för mycket i loppet. Man såg den här blågula dressen för mycket och då är det inget bra tecken riktigt. Det är jätteskoj för tv-tittare och så, man syns och om man passerar varvningen att man är högt upp och så, men det har egentligen inte någonting med slutfasen av loppet att göra. Förra morgonen så var det jag som tog allting. Alltså, vem det än var som gick så skulle jag med, för jag ville liksom, det var jag som skulle vara med. Jag skulle vinna loppet och då är det klart jag måste vara med. Men det tar så mycket energi. Så när man väl kommer till upploppet och det ska avgöras så har inte jag åkat fullt ut, utan jag har blivit femma, sexa, sjua kanske. Det är man inte nöjd med, men jag har gjort vad jag kunde och försökt. Men sen när Claes har gett mig många taktiska råd och han har följt mig under åren då, så har det utvecklas till något positivt. Jag har den här heta viljan, den finns ju i mig att jag ska vara bäst. Men man måste utnyttja det på rätt sätt också. Man får inte vilja för mycket, utan man ska våga spela lite med de andra och det är ett litet spel. Det här är OS i Stockholm 1912. Starten går 2 på natten ifrån Liljeholmen. Och de tävlande cyklar Mälaren runt 31 långa mil. Sydafrikanen Rudolph O'Kay Lewis har taktiken klar för sig. Han satsar stenhårt från början och leder stort redan i Södertälje. Ett tag var hans ledning hela 17 minuter. I mål var marginalen 9 minuter. Lewis sluttid var 10 timmar och 42 minuter. Han har redan upploppet för sig själv. Han är olympisk guldmedaljör, för nu kan det väl ändå inte hända någonting. Nej, titta! Inte en cyklist! Vilken härlig bild! Vilken underbar bild! Vad skönt det är med poliser ibland. En annan överlägsen vinnare, Bernt Johansson, tar guld i OS 76. Samma år föddes Susanne Ljungskog. Det är maffigt. Motorcyklarna bakom och så Bernt där i mitten. Och regna gjorde det också, tror jag. Det är så underbart härligt ut. Han var så ensam också. Ja, tänk att få komma upp på ett upplopp på OS och vara själv och veta att jag kommer vinna. Vilken känsla! Oh. OS ser jag verkligen fram emot. Jag känner mig, det ska vara trevligt att vinna ett guld där. Jo då, visst skänker hon sina konkurrenter en tanke. Ja, hon vet precis vad hon går för. Jag har stor respekt för dem, men jag tror de har mer respekt för mig. Och det är ett litet psykiskt övertag jag har här.